Är du en klätterapa? Är du en klätterapa? Oj! Hej! Ställde du dig där själv? Ställde du dig upp där själv? Ja. Kan du sånt? Kan du ställa dig upp själv? Kan du ställa dig upp själv där? Ska mamma backa? Kan du komma till mamma? Kan du komma till mamma? Kan du komma till mamma? Hej! Hej! Hej killen! Hej! Kunde du? Kunde du? Nej, inte leka med kameran. Vad är det för något? Vad är det för något?